Det är jag som är Moe. Det här är vår YouTube-kanal. Den här videon. Nu sitter vi på en färja faktiskt. En båt som till... Pippiarna. Pippiarna. Ja, vadå? Jag säger en tak. Säger alltid samma saker. Ja, samtidigt. Det billigaste vi hittar. Ja. Kärle. Nu så sitter vi här på stranden då. Och klockan är rätt mycket så solen har redan gått ner bakom berget. Men ja. Vi checkar in. Ja, lite så här. Man är typ lite så här värmeseg. Ja, och för vi sover så lite knäppt första natten och så. Ja. Så blir det liksom. Men vi måste ändå försöka vara vakna nu. Men klockan är 6 nu i alla fall. Men kolla, vi ser lite bruna ut i kameran. Du gör inte jag. Nej, men du ser brunare ut än vad du var förut. Du ska vara moln hela dagen. Fuck you, vädret. Det var mycket man fick också. Det var så bra. Nu får vi sitta och äta länge. Och äta upp allt. Thank you. Ja, men kärle. Oj, nej men kolla, jag kan zooma. Jag fattar inte vad som hände. Oj, ja, nu är klockan 12. Jag har mat, eller jag har blivit matförgiftad. Så jag har typ spytt nu på morgonen. Och jag har fortfarande asont i min mage. Det var den där dumma currygrytan igår. Det svär jag på mitt liv att det var. Fy vad hemskt. Men ja, nu är vi i alla fall på väg ner till stranden. Fan, jäkla Mo. Okej.
vår andra väska där. Ja. Nej. Försökte ta mot vattenflaska. Nu kan jag inte dricka ur den. Kolla, han dricker hål i den. Nu får jag dricka av ditt vatten. Ja. Men. Gud vad smart, eller? Ja. Åh. Tja, eller? Vi befinner oss nu på Monkey Beach. Yes, we do. Och det är jäkligt mycket apor överallt. Och de försökte stjäla Mos vattenflaska som ni precis såg. Och här är en jättegullig bebis. Och kolla, han posar. Tjenare, det är jag som är Mo. Jag har kickat den från kanalen. Nej, jag skojar, hon är där. Jag tänkte visa lite hur vi bor. För det har vi inte visat i vår vlogg än. Så vi bor så här då. Här har vi en säng. Och där har vi min säng. Ja, i natt så sov vi i samma säng för mycket tryggare. För jag har inte kunnat sova där uppe alldeles själv. Så ville jag sova här. Och det var mycket mysigare. Ja, och sen så är det så här massa andra knäppa, konstiga sängar här. Det kan man så gå, lalala. Och där har vi våra värdeförvaringsskåp. Riktigt bra tycker jag. Ja. Ja, så står vi här i typ lobbyn, eller vad man ska säga. Och så ska vi checka ut. För att åka till Koh Lanta idag. Ja. Både sorgligt och tråkigt, men också väldigt kul att komma till något nytt. Mm. Och skönt känner jag att få ett, för nu ska vi bo i ett enkelt hotell typ, i en bungalow. Ja, alltså, vi har ett eget rum. Ja, vi har ett eget rum. Det har varit jobbigt med typ så här vad man ska ha sina grejer, tycker jag. Ja, exakt. Alla andra grejer överallt som ja. Är inte riktigt veta. Nej, exakt. Ja, så det var ju allt för den här Pippi-vloggen då. Hoppas att ni tyckte den var bra och rolig. Och glöm inte att prenumerera för att se mer från vår resa och ja, resevideor. Så. Så ses vi i nästa vlogg som utspelar sig på vägen till Koh Lanta och på Koh Lanta. Ja. Hejdå! Loser! Mm.